Paulinho till Martin Eriksson. Här kommer läget för René Makondele. Makondele med sitt andra mål i matchen. Och Häcken har vänt. Underläge 1-0 till ledning 2-1. Ja, det är en målskytt. René Makondele. Verkligen. Så kall när han får läget. Och det är ju Häckens första riktiga målchans i den andra halvleken. Och Makondele, inhoppare, fick börja på bänken idag. Men nu har han gjort två mål. Det säger ju en del om att Häcken har bredd i sin trupp. När man kan ha en sån spelare som Makondele på bänken. I matchens 75 minuter tar Häcken ledningen 1-2. Inte mycket Pistrovski kan göra där. Ja, lite snopet för Helsingborg som haft.